Arbetet med E4 Förbifart Stockholm löper på och projektet är i full gång. Tunneldrivning pågår och en stor milstolpe är att en ny entreprenör på Lovö är igång. Vi har sprängt ut cirka 70% av tunneln och våra 6 trafikplatser är färdiga till cirka 60%. Och nu har arbetet kommit igång med sånt som vattenledningar, bygga av väg, väggar och innertak. Man kan ju inte genomföra sånt här jobb utan att det påverkar omgivningen. Och ett stort del av vårt jobb som pågår hela tiden, det är att hålla koll på hur vi påverkar de som finns omkring oss. Så vi mäter grundvattnet, hur grundvatten påverkas. Vi mäter hur mycket det bullrar runt våra arbetsplatser. Eller hur känsliga byggnader som till exempel på Ekerövägen påverkas av våra arbeten. En annan fas som vi nu har påbörjat i projektet, det är testningen av våra tekniska installationer. När vi väl har byggt färdigt tunneln och trafikplatserna så är det en stor mängd teknisk utrustning som ska monteras i tunneln för att vi ska få en säker och trygg anläggning. Och det där testas i steg. Först testas det i fabrik, i större och större konfigurationer, sen testas det på arbetsplatsen och i tunneln. Och där har vi börjat med de första fabrikstesterna här nu under sommaren och hösten och det där känns ju riktigt spännande. Den dagen vi öppnar för trafik är det ju riktigt viktigt att räddningstjänsten hittar rätt, bärgningsbilen kommer dit den ska, skyltarna visar rätt information, men också att räcken kan bytas, väggar kan bytas eller asfalten kan läggas om. Och förberedelserna för att allt det där jobbet ska flyta smidigt från dag 1. De förberedelserna har vi också börjat med idag. I Kungens Kurva har nya vägar anlagts. På avfartsramper byggs och stora delar av den nya gång- och cykelpassagen mellan Skärholmen och Kungens Kurva är klar. Planering pågår även för flera kommande trafikomläggningar i området. I september revs bron vid trafikplats Lindvreten södra. En del av rivningen utfördes genom att spränga bron. Rivningen fick ta max 10 timmar och det var en faktor som spelade in när man valde rivningsmetod. Under sensommaren passerade vi en viktig milstolpe i södra delen av tunneln då den första av 3 Mälarpassager under vattnet, den mellan Sätra Varv och Kungshatt, blev färdigsprängd. Under hösten har vi fortsatt att driva tunneln framåt under Kungshatt och det är cirka 100 meter kvar tills allt sprängningsarbete mellan Skärholmen och Kungshatt är klart. I tunnlarna under Lovö har den nya entreprenören som tillträdde i september påbörjat produktionen. På vissa sträckor pågår nu arbetet dygnet runt. Ombyggnaden av Ekerövägen är inom kort igång längs hela sträckan. I oktober började vi spränga ut det nya tunnelröret vid Lindö tunnel. När det är klart kommer det rymma 2 körfält för trafiken i riktning mot Ekerö. I Vinsta har vi under hösten genomfört ett komplext pussel av ledningsomläggningar för att komma åt och förstärka marken där vi ska bygga. Bland annat har vi flyttat på Bergslagsvägen för att kunna sponta och påla för de blivande gång- och cykelbroarna. Vid Skattegårdsvägen nådde vi i november en viktig milstolpe när anslutningen mellan betongtunnel och bergtunnel blev färdiggjuten. I de norra delarna fortsätter vi spränga ut tunnlarna som ska gå under Hässelby. På de nya broarna över E18 vid Hjulsta har vi nu gjutit cirka 50% av kantbalkarna som bullerskärmarna och räckena ska monteras på. Arbetet fortsätter även framåt med gjutningen av det norrgående betongtunnelröret som ansluter mot tunnlarna i Lunda och de båda inslagsvalven. Norr om E18 vid Hästagård har man under november gjutit det andra inslagsvalvet. Arbetet med att gjuta trågväggar och betongtunnel fortsätter. Alla betongarbeten planeras vara klara under nästa sommar. I tunnlarna som går under Norrviksvägen, parallellt med Akallalänken, jobbar vi oss söderut mot Hjulsta. I Akalla-trafikplatsen börjar vi att jobba med ett återställningsarbete. Vi håller på att återfylla på betongtunnel som var klar i somras. Och det kommer att underlätta för boende i Akalla att ta sig till naturreservatet, Hansta naturreservat. Vi håller på att göra planteringsarbete, landskapsarbete och sista fasen för asfalten. Så det planeras att vara klart under våren nästa år, under maj, juni nästa år.
Ja, när man bygger en så stor infrastrukturprojekt så klart vi påverkar miljö, vi påverkar kulturreservat och naturreservat. Så vi måste förbättra det område som vi har påverkat med vårt projekt. En av de kompensationsåtgärder som vi måste göra är den så kallade Hanstahage. Det kommer att bli en landskapspark som kommer att funka som en rekreationspark som kommer att underlätta tillgänglighet till Hansta naturreservat. Betongtunnlarna som den nya motorvägen ska gå på är klara och under hösten har mindre trafikomläggningar gjorts för trafikanter som kör mot Häggvik handelsområde och Norrortsleden. Den så kallade Knistaporten ska breddas för att möjliggöra dubbelriktad trafik och en gång- och cykelbana. Därför stänger vi den under en period för att kunna bygga om broarna som leder E4 över Knistaporten.